Hej, den korta filmen anpassad till de människor som har manikor, men även de som är intresserade av hälsan. Vi måste förstå att kroppen har olika fysiologiska nivåer. Nivå 5 det är själva kroppen, men sen nivå 4, som ni ser, det här är olika system. Nivå 3 det är organ som system består av. Sen vävnader och cellerna. Om vi jobbar med system så ibland svårt att åstadkomma resultat på grund av alla system kopplat ihop. Så du jobbar med en system med andra, kanske orsaken till den system som mår dåligt. Och samma sak med olika organ. Det bästa sättet att fokusera på cellerna. Om vi ombesörjer cellernas bra arbete så kan vi påverka omfattande på hela kroppen och på det sättet lösa problem. Som ni ser på bilden att cellerna måste ha bra information. Cellerna måste ha bra upptaget av näring. Bra kontakt med hjärnan. Måste ha bra miljö omkring sig. Måste ha tillräckligt vatten som kan komma in. Måste ha bra kommunikation och måste ha tillräckligt syre. Och allt det här är förutsättning för att kroppen ska fungera bra. Om det blir inte tillräckligt, till exempel syre, eller du blir stressad, skickar negativ information till cellerna. Så minskar dina eller cellernas resurser energetiska och det är svårt för cellerna att utföra sina funktioner. Då blir de stressade. Och då när resurserna blir svaga så det blir svårt för kroppen att hantera parasiter. De börjar utvecklas i kroppen. Det kan uppstå också problem inre organ eller system, hormonell obalans och så vidare. Som ni ser på bilden så cellernas funktioner det är primär. Sen hur fungerar cellerna så fungerar energetiska resurser. Och symptom det är bara resultat av dåliga energetiska resurser. Så egentligen det är det som mäter manikor. Det precis mäter viktigaste saker. Mäter och korrigerar den energi i organ och system. Akupunkturpunkter och även hjälper att eliminera parasiter. Så precis de gör viktigaste parametrar. Mäter med andra ord orsakerna till hälsoproblem. Och då precis vi ser här på bilden att olika siffror visar vilken stress organ har. Och den stress kan bli temporär men det kan bli också ständigt kanske om manikor visar det varje dag. Samma organ har samma stress och det betyder kroppen på väg till hälsoproblem. Men det som är bra att manikor kan korrigera det här. Korrigera de organ och ibland behövs flera behandlingar för att hjälpa kroppen. Och tänk det om till exempel uppstår en problem med någon hormon eller någon system. Så som jag sagt att allt kopplat ihop, alla system beroende av varandra. Och därför att du kan jobba med en system men kanske orsaken ligger på andra system. Och det som är fantastiskt med manikor att du kan direkt ta hela kroppen. Den precis söker vad finns obalanser i alla organ, alla system. Och på det sättet den kan återställa och inte jobba med en separat system eller organ.
Och dessutom, det finns också sådana fenomen att till exempel någon organ eller system mår dåligt, har problem, men orsaken ligger absolut på annan system. Precis på den lilla cirkel visar att och det är kinesisk faktiskt cirkel, visar hur beroende av varann olika organ i detta fall. Och till exempel någon problem med hormoner kan orsaken bli att kanske magsäcken har problem. Så när magsäcken har problem så hela matsmältning blir dåligt, ämnesomsättning blir dåligt och så på slutet kommer det till hormoner. Så orsaken ligger i magsäcken, men vi ska behandla hormoner. Och därför är det viktigt att förstå att vi behöver inte fokusera på symptomer, utan vi måste komma till grunden. Vi måste återställa energiflöde. Energi, det är inte tillfälligt att kinesisk medicin bygger på det här. Så vi har precis i konceptet att vi jobbar på cellnivå. Vi återställer cellernas membran med hjälp av Treomed. Vi förbättrar cellernas miljö. Vi aktiverar ingenting, utan vi bara återställer. Och precis samma sak gör Monikor. Den också återställer funktioner. Och det är det som är viktigt. Att jag inte söka vilken hormon och vad jag ska göra. Du kan inte göra någonting med hormoner, med kemiska substanser. Utan det är kroppen som ska göra. Vår uppgift att hjälpa cellerna att skapa energi och återställa resurser. Mycket mer du kan läsa i min bok precis som det här. För att förstå hur fungerar kroppen. Vad kroppen behöver. Och så det är det som är viktigt för att kunna verkligen återställa hälsan.